Hej, välkommen till vecka 19. Här står vi och hänger i köket. Nu är det i alla fall vecka 19 i vår graviditet. Vilket betyder att vi om bara några dagar har gått halvvägs. Mm, om några dagar så ska vi på rutinens brud. Vi tänkte snacka lite om det. Eller om den vanligaste frågan vi har fått på sociala medier. Och det är om vi ska ta reda på barnets kön. Vi bestämde oss igår. Ja, igår. Du hälsade. Ja. Vi tänker inte ta reda på könet. Nej. På onsdag. Det tänker du inte. Nej. Du hade ju en väldigt bra argumentation. Och så sa du, vadå? Ja, vad sa jag? Du sa att om vi tog reda på det förra gången så kanske vi ska testa inte ta reda på den här gången så att vi får uppleva båda sidorna av könsmyntet. Ja, precis. Men vi tänkte i alla fall, det finns ju massa myter och tecken på om man väntar en tjej eller kille. Så jag tänkte gå igenom några av de här och se vilket håll det lutar åt. Och sen kan vi säga vad vi tror att det är. Mm. Det här är alltså 16 myter om könet på barnet i magen, heter det. Myt nummer 1. Sug efter godis, sötsaker och glass innebär flicka. Sug efter salt och surt innebär pojke. Vad tycker du jag är sugen på mest? Du bad ju mig precis köpa dragster. Ja. Supersura. De är så sura att du får skavsår i munnen och ja. Du kan inte sluta äta. 1-0 till pojke. Yes. En puls över 140 innebär flicka och under 140 innebär pojke. För det här vet vi inte än. För vi har inte varit och kollat hjärtljuden än. Nästa punkt. Om man har problem med finnar under graviditeten sägs att man väntar en flicka. Då flickor skär mammans skönhet. Och rart nog lämnar endast finnar kvar. Trä, schysst. Det där har du ju inte. Tycker du inte det här? Nej, så det är 2-0 pojke. Riktigt starkt illamående under första trimestern antyder flicka. Ja, då mådde du lite dåligt. Då mådde jag dåligt. Ja, plus poäng flicka där. Ja, 2-1. Ja. Många konstiga matnöjor antyder att det ska vara en pojke. Även större aptit säger det. Nej, jag är ju jättetråkig. Jag har ju typ inga cravings. Typ dragster ibland. Ja. Ja. Nej, 2-2. Mage som håller sig framåt. Basketbollmage ska vara pojkmage. Medan mage som blir bred och syns bakifrån är en flicka. Har den brett ut sig? Nej, det där är ju en pojkmage då. Ja. Den växer inte bakåt, den växer framåt. Mm. Vad står det då? 3-2. Ja. En låg mage innebär en pojke medan en hög mage innebär en tjej. Men den är väl låg va? Ja, jag tycker att den är låg. 4-2. Ja, 4-2. Hormonranden är ett av de klassiska tecknen. Om den sträcker sig hela vägen upp till revbenen ska det vara en pojke, medan en mindre rand ska vara en flicka. Jag har ju ingen rand. Nej. Det hade jag inte förra gången heller. Så att den får vi hoppa över helt enkelt. Ja. Smidiga mödrar väntar en flicka, medan klumpiga väntar en pojke. Det tycker jag är klumpig. Kanske lite klumpigare än vanligt. 5-2. Ja, 5-2. Rejäla humörsvängningar innebär flicka, medan lugnare mödrar väntar en pojke. Du är lugn nu. Ja. 6-2. Tjocka och svullna ben innebär pojke, medan tunna och smala innebär flicka. Har benen svällt upp någonting? Nej. Nej. 6-3. Maya-indianernas uträkning. Man tittar på mammans ålder och det år barnet blev till. Om båda siffror är udda eller jämna, då blir det en flicka. Om ett av talen är udda och ett är jämnt blir det en pojke. Jag var 26 och det var till 17. Då är det ett jämnt och ett udda. Om ett av talen är udda och ett är jämna blir det pojke. Ja, då är det pojke. Ja, 7-3. 7-3. Om mamman föredrar att sova på vänster sida väntas en pojke medan höger sida innebär flicka. Där är jag ju höger. Ja. Då är det flicka. 7-4. Har du några småkillar i din närhet som är nyfikna på magen? Om lillkillen är intresserad av magen finns där en tjej. Om inte väntar du troligtvis en kille. Mattis är inte jätteintresserad. Leia är intresserad. Leia är ju mer intresserad. Ja, men inte Mattis. Då är det en kille alltså. 8-4. Halsbränna. Har halsbrännan blivit din värsta fiende? Då väntar du troligtvis en kille. Då kan vi säga 9-4 på den där. Ja. Jag har fått jättemycket halsbränna. Som att du heter emellan namn numera. Ja. Mm. 16. Kinesiska kalendern. Då måste man gå in och kolla på en annan.
Då skippar vi den. Vi skippar den. Det var 15 punkter här. 9-4. Och vad tror du, vad tycker du om resultatet? Jag tror att det är en kille. Du tror? Ja, men det tror jag. Och jag tror att det är en tjej. Ja. Ja, men det var det. Ja. Det är vi och ser fram emot i veckan. Ja. Ja. Det är bara 3 dagar dit. Mm. Så det ska bli jättekul. Framförallt hoppas vi på att se ett friskt barn. Ja. Kul att ni vill följa oss. Jag gör så att jag lägger upp den här listan i min blogg om ni är fler där ute som är nyfikna på vad ni väntar. Berätta gärna om varför ni har valt att ta reda på kön eller inte valt att ta reda på kön. Och har ni frågor till nästa vecka efter ultraljudet? Ja, vad vill ni vi ska ta reda på? Så fixar vi det. Ja, men vi ses igen nästa vecka. Hej då! Hej då!